Sådär då. Usch, äckligt. Jag vet. Det här kan bli spännande. Vi har bett er skicka in massa grejer ni har gjort. Antingen hela er YouTube-kanal eller ett specifikt klipp. Och det här har vi ju bett er göra på Instagram. Ja, så exakt. Att ni som inte följer oss på Instagram, your loss. In och följ oss på Instagram. Ja. Official RMM. Men vad tänkte vi göra idag då, grabbar? Det var ganska self-explanatory. Ja. Jag kommer vara någon sorts hedersdomare. Ja. Kulan är teknisk... Ja, teknisk bevisning. Och jag är bara Jonsson. Ja, så att vi vet ju inte riktigt vad vi kan förvänta oss. Nej. Men vi sätter väl igång. Ja. Det blir spännande. Det blir helt spännande. Jag sätter på mig mina regissörsglajer här. Kör vi. Okej, men nu har, vi har ju en jävla massa mejl här. Ja. Google-äventyr av Anton. Okej. Oh, jävlar, det är schyssta VFX här i början. Ja. Han är uppe på Mount Everest. Det är sinneskogligt. Wow! Oh, jävlar. Klockan är nästan fem. Nu måste jag hem. Åh, jävlar, är det sån akustik på Mount Everest? Music kanske hjälper oss. Vi går och kollar. Vi kan investera i ett bättre ljud faktiskt. Wow, vilken skön dörr. Den här var ju nice ju fan. Det här är ju quality content. Ja, det snöar ju inomhus också. Det är knas. Jag diggar det här. Det här är grymt. Oj, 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 oj. Samman öppnar en film alltså. Ja. Vad händer? Han är inte in i skolan. Alltså, det där är nice. En liten tår. Så. Vad blev det hålet? Det var ett väldigt högt hål. Fan, jag är inte. Hur ska jag komma hem nu? Följ med mig. Vänta, vi måste pausa här, okej. Okay. Så redan i den här öppningen, så jag fattar inte konceptet. Han besteg Mount Everest eller? Ja, han var ju hälften av Mount Everest. Han var ute på en hike. Alltså. Ja, han var ute på en hike och gick upp Mount Everest lite. Ja, precis. Okay. Och sen var han tvungen att dra hem. Ja, men okay. Exakt. Sen åkte han i en fallucka och in där. Ja, det ser ut som en skola där. Ja. Hallå? Hallå, hjälp! Han är rädd. Men det är nice stabilizer. Alltså. Ja, man märker att det är någon sorts stabilizer. Ja. Wow. Det är rätt så coolt ställt ändå. Wow, what the fuck? Helvete. En dator. Äntligen googla hem. Vad är det för konstigt ställe? Men vad är det för konstigt story? Wow. Wow, jävlar. Åh, jävlar. Wow. Dags att googla hem. Ja. Oh, shit. Wow. Han har invis. Wow, han åkte runt. Ah, den åkte efter. Nej, jävlar. Vad är det som händer? Åker de in i ett sugrör. Vad var det för fucking boll som åkte efter han? Wow, de är fan i... Det där är sjukt. Han har gjort de här effekterna själv. Ja, jag tror inte det. Nu kommer vargen efter det. Det här är psykos. Ja. Det är någon som en syratripp. Wow, nu... Ja, han är tillbaka hemma. Han hittar vargen. Han hoppar över hålet. Och baklänges där. Ja, vargen åker ner. Wow! Nu går han och googlar. Nej, inte ens på Mount Everest. Nu kommer jag hem. Du måste hitta ett annat ställe. Häng upp din näsgren. Mm. Jag vet inte, häng upp din näsgren. Åh, oh, glasvatten. Jaha, glasvatten. Glasvatten. Följ med. Wow. Wow, är det Bill Gates? Nej, någon läskig farbror där. Vem är det där? Det är någon... Det är Snowden eller vem är det? Konstig eller hästning. Jävligt läskig hästning. Det där är en massa jävla bilder. Nu tror jag det händer något slutet. Som man inte är beredd på. Kommer han hem då? Wow, nej. Nu han har ju bara bängat sönder. Ja, han har bara hallucinerat. Va? Ja, i skolan. Han är i skolan och har hallucinerat. Han har ju trippat i ett ägg. Han är i en ägggula, ser du? Fan vad hemskt alltså. Världen är en ägggula, det är en stil. Är det, var det klämmen? Vi är fast i en ägggula. Nej men jag vet fan. Vi är fast i en ägggula. Det var någon slags tripp bara. Okej, jävlar, men den där var ju alltså sjukt bra. Ja, den var grym. Den var grym. Jag älskar det, alltså den var grymt redigerad. Ja, det var riktigt jävla sjukt. Det bästa var handskakningen alltså, det kan fan inte stå. Men jag vet fan, jag blev lite tröttnad lite i slutet. Den var lite för lång. Ja, den var lite för lång. Ja, gör en like då från närmare. Det tycker jag. Okej, här. Ja. Så, där har vi fått en like. Härligt. Då går vi vidare. Ja.
Tack till War Robot som har valt att sponsra det här videoklippet. Det hjälper oss väldigt mycket och kan göra så att vi håller kanalen i rull, va, så att säga, och kan skapa feta videos. Så tack så mycket. Så Jonas, vad är War Robot för någonting? Ja, det är ett mobilspel där man skapar och slåss med sin robot online mot miljoner andra spelare i schysst 3D-grafik och konstanta uppdateringar. Så många av er också säkert känner, så kan det vara ganska skönt att ha ett mobilspel och bara luta sig tillbaka till. Vi har till exempel ibland väldigt långa inspelningsdagar när vi bara ute på fält och håller på och spelar in. Då är det väldigt nice att ha ett mobilspel och kunna bara zona ut och gamea. Så det uppskattas med ett schysst mobilspel. Om ni använder vår länk här nere i beskrivningen så kommer ni få mycket fördelar via den länken. Ni kommer få alltså in-game-pengar så ni kan köpa saker. Och också massa annan schysst loot. I den senaste uppdateringen har man också lagt till väldigt många nya robotar och andra schyssta grejer. Så att ja, ni hittar spelet nere i beskrivningen, klicka på länken så kommer ni dit. Nu fortsätter videon. Det börjar med en GoPro, edits från skidresor, men numera har jag övergått till lite mer filmiska videos för olika typer av platser. Kulans resa till Sydamerika har verkligen en stor inspirationskälla till mitt skapande, men även för mig själv, bla bla bla. Vi kollar då. Vad heter det här? Exploring New Pichar. Fulefjället National Park. Oh, slow-mo, det uppskattas. Det är något vi älskar här på Armenbo. Oh, det ser smakligt. Han var så glad. Jag hade lite vlogg med gänget liksom. Ja. Det är nice bilder. Fin, det där är jävligt nice. Ja, det här kan man luta sig tillbaka och käka lite popcorn till. Ja. Det var faktiskt jävligt chill. Fan, jag hade hoppats på att det skulle vara en vlogg eller något. Det känns roligare. Det kändes som att det skulle komma till oss och bara, halloj, nu är vi. Bra jobbat. Big, big. Ja. Bra filmat, grabben. Ja, mycket bra. Jävlar, okay, vi är ett gäng på 10 tjejer som har en YouTube-kanal. Ja. Jag kan säga direkt att ni är alldeles för många på en YouTube-kanal. Ja. Ni måste börja kutta. Ta ut de svagaste och klipp dem. Där vi lägger ut sketcher, pranks, musik och så vidare. Hade varit kul att kolla på en kanal. Här är några som vill bli youtuber. Ja. Ja, det är intressant. Ja. Slavs. Är ni, vad heter det, från någon slavland kanske? Du har ju mycket grejer. Vi tar deras resa då. Ska vi ta deras rap då? Okej. Fuck dig och din mamma. Det här är någon sorts rap roast då. Okay. Det här blir intressant. 6 minuter igen. Det är en lång låt. Slavs. Slavs representerar. Eller slavs, jag vet inte. Fuck dig och din och mamma. Aggressivt. Wow, här har vi alla... Oh, det är många coola tjejer där. Alltså. Hur gamla är de? 15? Ja, något sånt. 16. Han går i skolan. Ja, det är nog medvetna brudar liksom. Rapp. Skäms inte över mina AirPods. Skrattar av i det här lortiga jävla rörelse. Aj, det här är cringe. Bara att ni vet så är jag också en Apple Watch. Fuck you, mitt förstahandsval av Vanilla. Så köp din egen jävla prilla. Sosse! Wow. Det är kringes. Jag slaggar och varje fredag på underbron jag raggar. Hit me up, så tjej som vill ha kul, men inte om du är ful. Hit me up, så tjej som vill ha kul, för ses kul. Tror ni? Nej, inte en chans. Du känner dig i dyken. Kom så ska jag visa dig de bästa ögonblicken. Jag är allas lilla gosigt tjock. En solstråle utan uppehåll. Skämmer bland mina av vem som helst. Vem träffar mig? Jag svär. Bar sister. Klarar inte allt, kan du låta det vara? Du tror att du bestämmer. Ja, ni måste jobba lite. Hårda gärdes liksom. Ni ska jobba lite på flow. Det här grejen att... Här kommer några ord. Mina visdomar i många. Ett smörgåsbord. Skurt, skurt. Tar jag världen med storm. Jag är i fucking toppform. Fan, men grejen att jag måste säga att jag tycker de känns hårda de här bröderna. Ja, jag blir lite rädd. Vänta, men vi måste... Det känns lätt som att det känns lätt som att du vet, det här är några bröder som ska kunna råna med det. Ja, jag vågar fan inte säga skit om de här tjejerna. Alltså. Men ska vi kolla på något annat? Nej, men jag vill se om det är någon som har bra flow, för de är 10 pers. Okay. Så någon jävel kanske bara kommer in och killar. Jag har bara betat av 3 pers nu. Jag har ju 7 to go liksom. Att jag skäms, vad fan, sitt ner bra. Jag sjunger 75, 60, 20. Ring mig
om du saknar förhud. Gidra wow. inte okay. för jag är fucking judinna. Tacka mormor, tacka mamma, tack jag lärde mig simma. Sen hon har lite bättre förhållande. Ja. Nej, hon känns ju som, vad heter hon? Ja, Daniela. Ja, exakt. Ja, exakt. Här bitch, här bitch. Segeltorr. Shoutout till min kort, ska ni hör, jag är profet, ja, jag kan till och med. Ja, alltså musik är... Alltså, jag tycker det gör lite ont i hjärtat faktiskt. Ja, alltså grejen att du vet såhär, alltså 100% att du vet, de kan säkert, alltså du vet, har de någon bra som proddar liksom, kan de säkert göra, alltså någon såhär, alltså cool, alltså någon såhär, du vet, jag alltså, är väl inte så jävla mycket för, men det är alltså för den musiken liksom. Men det ska, jag tänkte, om ni hade någon bra prodder, då hade du kunnat, alltså idén är nog bra, utförandet inte lika bra, skulle jag säga. Så att, men om ni fixar någon riktigt bra proddare, då hade du kunnat göra en fet låt också, och då blir allting mycket bättre. Liksom. Och det är också det där problemet med att ni är 10 tjejer, jag är ledsen att säga det, men jag tror att ni måste klippa några. Vi var 15 pers en gång i RMM, tror jag, som mest, nu är vi 3. Precis. Exakt. Och nu går det mycket, mycket bättre. Ja, men det kanske också börja, det. Det är bara att börja med alltså, den hårda sågen. Ja. Ni kanske ska dela upp er och göra rappers om varandra. Ja, där har vi en, där har vi en idé. Exakt. Gör flera gäng. Ja, exakt. 3 gäng kanske det skulle funka. Bra. Vi går vidare! Lek med fyrverkeri går helt, helt fel. Fel. Här spela! Boys. Det är ju rätt vinkel också, men vi är nästan så där. Vi... Känns som det är hur gammalt som helst. Ja, men träffa ingen. Träffa ingen av bilarna. Vi kollar den här löpten. Wow, wow. Jävlar. Ja, det tar sig alltså. Ah, jävlar, det där ska man inte göra. Jag ställer mig bakom trä. Jävlar nu. Här kan man gå till helvete. Så jävla idioter bara ska skjuta fyrverkerier. Wow, wow. Ja, han har en större variant nu. Nu jävlar. Nej, så, de är fulla också. Här, alltså. Wow, nu smäller det. Nu jävlar. Yes. Man ser att det där är en dåre. Ja. Jag får snacka åt helvete. Kanske bara igen så. Wow, what the fuck? What? Åh, oh, shit, hela han vart ju... Ja, det där såg inte bra ut alltså. Nej, det slutar. Va? Det slutar bara så. Så man har ingen aning om den här killen lever efter det här. Jag tänkte att det här ser ut som att man sprängt. Fattar den här, kolla den här freeze framen. Den är helt sjuk. Ja. Wow. Men då, det är inte ens något som flyger upp, eller? Den håller åker den ju ner. Han håller den åt fel håll. Den sprängs bara. Jag vet inte. Jag tror att det måste ha tryckt neråt för att den åker ju... Shit, fan. Ångest det där. Alltså, hoppas det gick bra med hans snubben som höll. Synd att han inte tog. Det där är knark. Han kan ju spränga bort sina händer. Han överlevde. Vi blev... Vi alla blev imponerade av att han inte missade ett finger. Han gjorde detta för en öl. Shit, ja, det här är quality content. Garanterat alltså idioter, men det är skoj för andras underhållning. Ja, exakt. Mötet inför Guldtuben 2018. Wow, det här är... Sam the Man. Sam the Man, med 5900 visningar. Han är ju någon sorts YouTuber. Han har ju 7,5000 prenumeranter. Wow, okej. Okay. Sam the Man. Spännande. Det är alltid roligt faktiskt att hitta nya alltså, aspiring YouTubers. Ja, uppkommande liksom. Exakt. Det kan bli de som upptäckte Sam the Man. Ja, exakt. Och signar honom. Ja, exakt. Signar honom till det stora RMM. Levelet. Och jävlar, 405,000, det är mycket. Han har ju han har 405,000. Ja, han har ju han har ju redan slagit igenom. Okej, så här är någon innehåller betald marknad. Han är ju för fan, han är ju fan färdig influencer. Influencer. Ja, ja, han är ju kittad och klar. Ja, om man får spons. 405,000. Aha. Vadå fryst? FI kemi. Det är alltid bara i skolan. Okej. Jag kommer aldrig fatta någon. Vad är mitt dum i sin och sen har jag aldrig mått. Vad jag hatar kemi, vad är grejen med mitt och som i oss. Och diveteoxid, jag förstår inte varför jag måste kunna kemi. Jag tror, jag tror, jag tänk att man skrivit ut onagligt. Jag tror, jag tror, jag tror, kemi. Det är lätt att hänga med. Victoria Royale vill inte hacka till. Satt och spela i mitt rum. Hur kunde jag vara så dum? Jag som faktiskt litar på dig. Du sa det var mat. Trodde du menat dukat och klart. Jag såg fram emot att äta middag. Men nu hackar jag till.
vill inte hjälpa till. Ja, det är catchiga lines. Ja, verkligen. De har... Ja, men här snubben, han märker jag, han kan ju garanterat att jag gjort videos. Ja, det var ändå roligt. Ja, precis. Nej, men bra ändå, Sam the Man. Ja, du är verkligen... han kommer säkert bli en stjärna. Du kommer bli, du är redan en stjärna. Du är för fan du inte... Du är en stjärna, ja. Alltså, den där här... är något med miljoner. Det här är fan bättre vis. 1,3 miljoner. Va? Nej, vad fan säger du? Vad menar du? Där. 1,3 miljoner. Miljoner? Ja. What the fuck? Det är till Maledifestens fall parodi. Okej. Okay. Okay, vi vet vad vi ska göra här nästa. Okay. Ja, nu till... Har det varit final? Nej, det har inte varit. Inte Eurovision. Ah, då gör vi okay. Men är det Eurovision eller är det Melodifestivalen som går igenom? Som går, alltså, slår till? Alltså, det har ju varit Melodifestivalen nu, men vi, man kan göra... Ja, vi gör Eurovision alltså. Ja, exakt. Ja, exakt. Grow bigger. Jävlar, du är ju för fan en stjärna i Sam the Man. Så roligt. Det här, jag gillade din mer än vad jag gillade han Daniel Norberg, faktiskt. Mm. Då känner vi väl att vi känner väl att vi är lite färdiga för idag. Ja. Mm. Och det var ju väldigt, väldigt, väldigt många som inte hann kolla på. Extremt många. Nej. Och så kommer det bli på något sätt. Vi kommer ju dra ut några som... Ja, men vi drog bara några kaniner och hatten. Slumpmässigt, ja, liksom. Men vad heter det, om ni liksom, tyckte ni att det här var roligt och vill att vi ska göra, alltså, så här, göra en till sån här video. Ja, kanske reagera på era klipp. Ja, då så, alltså, likea och sen kommentera gärna om ni vill det. Mm. Och sen så kan ni ju till den här samma mejl liksom bara skicka in. Ja, den står i beskrivningen. Mm. Ja, så kan ni skicka, det bästa är att mejla det dit och vi kommer, om... Vi vet inte om ni vill skicka virus till oss, men så här YouTube-länkar funkar bra. Ja. Det bästa. Så att ha videon uppladdad på YouTube. Yes. Så glöm nu inte att prenumerera. Mm. Och klicka på klockan. Så ses vi. Ja. Och kommentera om ni vill se mer också. Vi tycker det var skoj. Ja, verkligen. Det är kul att se vad ni håller på med. Ja. Så ses vi nästa video. Hej. Hej.